Nästa låt vi ska få höra här är ingen stor låt. Har noll spelningar på Spotify. Och det har sin naturliga förklaring. Det är en helt ny låt. Ja, precis. Och nu ska Kim komma upp och köra. Men den här låten heter Svara mig. Och den är skriven av Mira Nordström som ska framföra den också. Varsågod Mira! Var det